Vi måste börja med att derivera funktionen och då skriver jag om den först. Den kan man skriva som x upp till 0,5. Och den här kan man skriva som ja, en etta framför där, x upp till minus 1. Så blir den första derivationsregeln då. Det blir ju 0,5 gånger 1 här, det blir en halv då. Gånger, och så får man minska med 1 här, det blir x upp till minus 0,5. Och här blir det ju minus 1 gånger minus 1, det blir plus 1 här. Och så får man minska den, minus 2. Och den här kan man då skriva som 1 genom 2 och sen roten ur x. Och den här kan man skriva om då, flytta ner minustecknet, kan man säga här nere då, så blir x2. Så sätter man in 0,25 och då blir det så här. Och här kan man tänka, om man inte har miniräknare, kan man tänka att det blir en sextondel här. 1 delat med en sextondel måste bli 16 då. Och här blir det ju då roten av 0,25, det blir 0,5. Och då blir det 1 plus 16, 17 då.